good. Thank you. Oh my god. Besse, vad fan gör du här inne? Vad fan står du och snackar med en brud igen? Vad fan letar du efter? Okej, så. Ja, just det. Var är vi någonstans? Oh my god, om du tittar ner, det är så mycket spillar. Var är vi någonstans? Jag vet inte. Nej, men vi är ute på Pacific Highway 1 i alla fall. Ja, vi var alltså ett jättefint ställe på vägen. Så vi måste verkligen göra inom här. Det är faktiskt jättefint här. Och det är inte så att vattnet är dåligt heller. Så det är ju... Tjej på vattnet här. Vi låter anakondan komma och ta dig. Det var iskallt. Nej. Ska vi? About to leave, already packing. Come with me,
I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action. What we can be, life with no distractions. We'll get away. This is what we waited for. Hello, se vuoi dare. E via. Så jag brukar vara glad över grejer, men jag har aldrig sett Amie så här glad över ett bra grej. Det blir typ så som att man har hamnat i en saga, du vet. Det var jättebra. Ja.